Scene one, Apple, take one. For this. Try to. Jag sa det. Det är ute och dammar mattan i bara överkropp, sa jag. Ladies. Vad sa du? Ladies. Ja, han blev för sjukt med ladies. Och sen gick han in. Det var det. Ja, snöj. I'm gonna go to the bathroom.